Hej och välkomna ska ni vara till en helt ny depp på min kanal. Idag åt folk att köra med det här nya fiskskinnet som jag köpte för bara en lite stund sen. Och vill ni använda mig som create... Det är musik på skinnet! Det är på gliden i och för sig. Vill ni använda mig creator, som er favorit creator, så får ni jättegärna göra det. Jättegärna göra det. Chris Whippet heter jag. Små bokstäver i creator code. Ska vi se, nu var det någon annan rackare som landade där. Hej, han gör säkert den här questen. Hej. Oh! Jag vill inte skjuta av när jag skulle skjuta. Denna questen finns ju, man ska dansa framför olika... Eller ja, dansa och danska. Man ska göra emotes. Slash dansa framför granar. Jo, jag köpte precis det här skinnet. Ja, naturligtvis så är den här videon förinspelad några dagar. Det är en till rackare här borta någonstans. Kom då. Ska du få smaka på min polkagris? Oj, oj, oj då! Rätt i pallet! Deadsor, elitsor. Den här videon är naturligtvis förinspelad. Eftersom det är jul och den här videon spelar alltså jag in i mellandagarna för ett par dagar sedan då, helt enkelt. Oj, vad händer nu? Gott folk? Team? Kraschar nu? Ja, ljudet är fortfarande kvar. Där som... What? Det där... Vad hände? Har det där hänt för er, gott folk? Det har aldrig hänt för mig förut. Att jag har laggat ur så länge. Jag har ju för övrigt också... Om det ser lite konstigt ut när jag spelar idag med pickaxe och så. Och själva editingen. Så har jag precis ändrat lite i mina settings. Så jag har inte min pickaxe där jag brukar ha den. Jag har den ju alltid på ettan, men jag använder ju aldrig ettan. Utan jag använder ju scroll uppåt. Men jag har unbindat den nu, så nu har jag den på V istället. Bredvid B som är emotes, vilket är inte så smart kanske, men... Men jag använder... Jag försöker använda... Som ni ser nu så försöker jag... på scroll upp så har jag reset. Så istället för att högerklicka så använder jag scroll upp. Det känns som att... Oj. Det känns som att själva resetten går snabbare när man... Istället för att behöva klicka med högermusen och sedan trycka för F. Så scrollar jag bara upp och trycker F. Sup, sup. Det känns som att det går mycket snabbare. Jag vet inte. Det känns också fruktansvärt ovant just nu. Så vi får se. Detta får bli en testrunda, gott folk. Detta är för övrigt den första rundan efter... Detta är även första matchen efter jul, kan det vara så? Ja, har jag spelat någonting? Nej. Första rundan efter jul. Det känns bra. Om ni undrar varför jag har ändrat settingen till det här nu. Så är det för att en superduktig editor... edits är väl inte hans... Eller det är väl han också ganska duktig på. Men det här är lite... Fan vad ovant det känns alltså. Men han heter Cypher PK i alla fall. Han streamar på Twitch. Han är superduktig. Och han skrev ut här om dagen och... Tackar. Att han hade ändrat sin setting. Och han var supernöjd med det. Så därför tänkte jag att jag skulle testa det också. Och jag kan förstå vad han menar. Att det går mycket snabbare att resetta sin edit. Men... Det krävs nog mer än en match för att komma in i det. Det känns fruktansvärt ovant. Det känns som att jag går och väntar på att jag ska få edita. Ska jag ta dem en shield eller två boogie bombs? Det känns som att boogie bombs faktiskt är vettigare att ha. Som ni ser så är det lite långsamt. Ibland så drar jag upp min pickaxe lite väl långsamt. Jag tar dem här istället. Nu var det fyra stycken. Vart la jag den andra nu då? Var det här borta? Där som. Ibland så ser ni att det går lite långsamt att dra upp min
Man får träna lite. Oh. Och den här är inte så bra. Ska vi se om vi kan trappa han. Oops, han håller på att bygga in den själv. Åh, han har byggt in sig till mig. Vad gulligt. Oh shit, vad skönt det kändes med resetten där på editen. Bara att scrolla upp. Fup, fup. Färdigt. Oj. Oj. Ja, som ni ser så försökte jag dra fram min pickaxe nu med V och det gick inte så bra. Eftersom jag har C. Först har jag C. Där är min... där är alltså min SMG. Sen har jag V och där är pickaxen. Sen har jag B som är emotes. Och alla de ligger bredvid varandra. Jag tror jag får använda ettan. Jag får lära mig använda ettan igen. Först i början så använde jag bara ettan för att få upp min harvester liksom. Sen så byter jag till scroll upp. Och då använde jag bara scroll upp liksom. Men nu får jag väl vänja bort igen tror jag. Hey! Tänk om jag satt den i huvudet på något sätt. Jag vet inte, men jag får köra några runder och så får se vad som känns bäst. Rent spontant så kändes det väldigt lätt att resetta nu med scrollen istället för att behöva högerklicka. Och sedan klicka på F. Jag vet inte, för då blir det ju F, edita, F. Eller F, högerklicka. Ah, jag vet inte, fanken. Oj! Hörde ni det där? Jag tror det var någon som dog. Jag såg ingenting i live-feeden. Var det han som jag sköt på med flyget där? Där är flyget. Det kan ha varit han. Jag såg ju inte riktigt vart han landade dock. Eller om han ens landade. Dog han här inne? Ja, det gjorde han bandet med. Ingen trap? Nej. Då måste han ha loggat ut. Logga ut eller tappa connection. Ja. Det var lite weird. That was a bit weird. Shit, vad ovant. Man har varit borta ifrån Fortnite i... När man inte har spelat på flera dagar. Och så kommer man tillbaks. Då känns det så sjukt ovant. Det är en kista. Den ska vi ta. Den ska vi ta och pusha polisen. Jag visste väl att jag hade den här questen kvar. Det heter inte quest, det heter challenge. Å andra sidan så vet jag inte vart vi ska... Vart kan man ringa förutom... Oj. Oh la la. Vart kan man ringa förutom här liksom? Jo, i Pleasant kan man ringa. Ska vi ta Digel eller ska vi ta SMG? Digelen är egentligen bättre för att skjuta ner byggnaden. Men SMG:n är jag mer van vid. Ta SMG:n. Ah, ska vi ta ett? Nej. Beslutsångest. Oj. Satan i gatan. Jag skulle dra fram pickaxen. Det gick inte så bra. Uh-oh. Here comes Mr. Airplane. Ska vi ta det här flygplanet som ligger här kanske? Upp på jagan. Use a X for Stormwing. Home. Det är ju massa challenges som jag inte har gjort än. Jag får göra det nu i mellandagarna. Oh, här har vi någon. Nej, det kunde ha varit någon. Jag får göra det här... De här challengerna i mellandagarna tror jag. Alla quest och sånt. Eller alla challenges. Jo, banne mig, det var han här inne. Oj. Ah. Hej! Varför kan jag inte bara få köra igenom den här skiten? Stod ju still aslänge där. I'm coming for you!
I'm coming for... Nu har jag någon i ryggen också. Helsike. Jag hade någon som... Jag tror jag hade ett plan i ryggen. Aj. Goddammit, jag visste väl att jag hade ett plan i ryggen. Såg ni för övrigt den flicken? That shotgun flick, yo! Oh. Legendarisk, tycker jag. Kan jag snälla få plocka upp det jag vill plocka upp? Så. Very GG. En jumpy pad och två traps. Fan, en trap kill i den här matchen. Det var trevligt. Här ligger en blå pump också. Tänk om jag hade missat den gott folk. Då hade jag fått läsa det i kommentarerna forever and ever. Jag tror vi gömmer oss här lite. Ha! Get out of here! Jag har inget liv. Jag måste hitta bandage. Eller first aid. Bandage. Här uppe är den sista. Bandage eller first aid, tack. Eller en chugga. Chugga i den här lådan. What? Ah, bandage i alla fall. Alltid något. Nej, som sagt. Är man borta från spelet i flera dagar, då är det... Eller, jag ska inte säga att det är det. Jag tycker att det är sjukt ovant att komma tillbaka i alla fall. Det känns som att allting går i slow motion. Byggandet och... Liksom vilket vapen... Hallå? Vilket vapen som ligger på vilken knapp och... Och sen skulle jag ju prompt byta... byta setting det första jag gjorde också. Det var ju inte så kanske så smart. Där har vi någon rackare som fäller träd. Där är du. Hej, hej. Ah! Så slutade han springa framåt. Eller åt sidan, rättare sagt. Mm. Jag tror vi får... hur var det där planet? Vi skulle kunna ta det där planet. Eller så tar vi och bara chillar här. Hej! Han kunde fortsätta springa där. Pika då. Pika! Åhå! Hans lilla huvud stack upp. Uh-oh, nu kommer stormen. Jag tror vi får ta vår jumping pad här. Uh-oh. Vad är det för buggljud? Vi får även... Vad är det för buggljud? Det var någon som dog med ett bang i alla fall så att... Tror vi får ta och jumping pad härifrån faktiskt. Varför... Åh, jäklar. Team, det där var inte meningen. Oops. Ah, det är så noobwippigt att sköta din egen byggnad. Skärp dig. Vad vill jag? Jag är vuxen människa. Ah, den låter så sjukt. Fan. Den här gliden. Jag gillar den här gliden. Frågan är varför han satt kvar och höll mig där. Där är du. Din lille rackarökare. Fan, jag har inte snipesen idag. Men å andra sidan så känns han här sjukt skitchig alltså. Han går åt ett håll, slutar helt spontant och går åt andra hållet. Han måste ju komma ut på andra sidan där, va? Där är han. Oh la la! So very close, my friends! Very close! Vad gör du nu? Det är åt fel håll. Du måste in i cirkeln. Herregud. Jag tror att pusha mot han istället. Såna här spelare är det svårt att möta, för att i normala fall så kan man ju typ så här anta åt vilket håll de ska. Men den här har jag ingen aning om. Jag var inte beredd på. Oj. Pushar han nu? Ja.
Vad var det till Lars och Lajban där ett tag? Han hoppade på mig. Uh-oh, vad hände där? Nu brukar jag i och för sig inte spela med det här, med den här heavy pumpen. Eller heavy shotgun eller vad den heter. Jag skiter egentligen vad den heter, ni förstår vad jag menar. Ni ser den i mitt inventory. Men den är ganska så... Nej, vi skiter i det. Jag tycker den är så sjukt långsam. Ja, vi tar den då. Ni som har sett mina avsnitt förut, ni vet hur jag har svårt att bestämma. Hur svårt jag har att bestämma mig för mina vapen. 100% på att det sitter någon inne i den där lådan. 100% man. 110% mannen. Det är ju man. Den sticker ett huvud fram snart. Hej hej. Oh, det är bara 3 pers kvar. Den här shotgunen är sjukt stark. Oj. Han har en digel. Den här shotgunen är sjukt stark på nära håll. Men jag gillar den vanliga pumpen mer. Åh nej! Det där var klantigt. Jag borde byggt med tegel från början. Eller egentligen borde... Borde egentligen byggt med... Nej! Åh! Ofta! Ofta det var en mister. Sen satte han det här taket sjukt bra. Nej, men kom igen. Nu då? Åh nej! Jag tror jag gittar här från den här fighten. Sjukt onödigt att pusha upp i himlen när vi måste rotera om 30 sekunder. Makes no sense. Han följer efter dock. Hej, hej, hej! Ah! Det var nära gott folk. Trodde han att han skulle få mig med en... fälla. Jag kan säga att det var sjukt nära att han fick mig en fälla också. Nu då, vart är den sista människan? Where is the last person, yo? Ah, där är du. Da da la da na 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 na. Åh nej! Jag trodde han skulle hoppa och landa, men han hoppade på sin egen byggnad. Shit. Snälla, kan jag få säga? Snälla, team. Så ja. Hejdå! Hejdå! Nej! Nu fick inte jag den killen. Det gör ingenting åt folk. Den snipen då. Wow. Kom igen gott folk. Den snipen inzoomat på så nära håll. Ja, det var en gnutta tur, men kom igen. Den var ganska snyggt. Gott folk, glöm inte att lämna fet tumme upp för det här sjukt fina fiskskinnet. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar nästa video. Så får ni jättegärna använda mig som content creator med creator code Chris Whippet om ni vill. Så ses vi imorgon i något annat. Ha det bäst nu. Hej då!